Nu, film. Hela små barn. Jag är kanske kommer Lina som ni sa. Jag kommer från Vastudien. Jag pratar så här för att jag kommer från Västindien. Nu ska jag visa er min dans. Kajava! Det där var inte jag. Det där är Västindien. Det där är Västindien. Det där är inte jag. Jag pratar inte som lilla flickan, men jag vet inte vem. Men nu ska jag dansa till er om jag kan. Den här masken måste jag ta av. Därav. Ja, vill ni ropa? Så här. Let's go little fun. 1, 2, 3. Let's go little fun. Ah, nu kanske det går. En naken fisk. Det där är inte jag, flickan. Jag är... Ska vi säga att okej? Okay. Vadå? Med filmen. Men filmen är inte klar. Nej, okej. Okay. Fortsätt då. Orkar ni? Så tittar ni hur min flickan Anushka kommer. Jag kan förvandla mig. Kolla här. Vad är det här? Vad gör jag här? Jag hoppade där bara. Tant kommer Lina. Hon är så elak. Vem har sagt att jag inte ska gå? Inte jag. Jag springa. Hallå, ni måste skrika. Sluta nu. 1, 2, 3. Aj. Det där gick bra. Är det filmen färdig nu eller? Nej. Såklart. Vad säger när den är färdig då? Så jag vet. Snart är det. Det kommer ta lång tid. Ser ni den här filten? Jo. Ser ni den? Ser ni den här filten? Om jag lägger mig, då blir jag till tant Kommelina. Okej, ska vi se vad hon säger? Men först ska vi bara fixa den. Och så har vi några vänner. De är ganska mycket hår på sig faktiskt. Det ser ut som de är katter. Ser det ut som? Jag vet inte vad de är. Okej, nu kommer jag bli till tant Kommelina. Räkna till 3 allihopa. 1, 2, 3. Nej, vänta. Inte där var inte bra. 1, 2, 3. Så, nu kan vi säga att filmen är färdig. Den är inte färdig. Ja, men det kommer inte funka på YouTube att ha så här lång film. Men det är ju en film. Det ska vara på Netflix. Ja, men vi börjar med YouTube, tycker jag. Det funkade inte. Jag hade fel. Nu. Så det här är tant Kommelina. Visst tant Kommelina. Vänta. Ska vi lägga upp den här på tuben? Ja. Ja men säg när du är klar. Där är din. Hon slänger vi. Så. Nu måste vi vara klara. Bara clownen ska jag visa. Nej, okay. Jag ska visa när jag gillar förresten. Okej, okay. Ja. Titta. Ja. Jag vet inte om det blir busigt. Nej, men gör det då. Bra. Men sluta ju dansa med. Utkate. Så, nu är vi klara. Vänta. Utkate. Nu är vi klara. Då, hej då. Hej då.